räcker det! Jag har fått nog av er! Nu gör vi upp det här på ett bättre sätt med en robotkamp! Ja! Dags att rocka! Parterna är eniga. Medarkämpar redo. Transport! Meddadelar! Redo, Medabats. Kör igång! Kom igen ödlan, nu blir det medafart! Multicolor, visar inte föraren. Använd din specialitet, kamouflage. Ja, herre. Vad nu då? Han försvann. Jag tänkte väl att Multicolor skulle göra så där. Han är en kameleont medabot med förmågan att gömma sig och sen attackera. Hallå, var ska jag sitta? Spelar ingen roll åt vilket håll du tittar, för han syns ändå inte. Nicky, Metabi ligger nog rätt illa till. Inte nödvändigtvis. Metabi, lokalisera Multicolor med radarvågen. Radarvågor! Han kan inte se mig. Hasta la vista, baby! Missiler! Nej, Multicolor! Segrar i Metabi! Jag rockar fett!